välkommen till This is what peak performance looks like. Min kropp är redo. Min kropp är redo. Hej! Idag som ni ser så har jag tänkt prata lite om träning. Nu när man är i karantän kanske det är svårt att genomföra sin vanliga träningsrutin ifall man vanligtvis går till ett gym eller tränar med andra. Så därför tänkte jag sammansätta några av mina bästa tips för hur man kan träna hemma. Som vi alla vet så är jag en fitnessguru och 100% kvalificerad till att prata om detta. Jag tänker också att jag under videons gång demonstrerar några av tipsen. Förhoppningsvis kan det här som vanligtvis inspirera lite och få dig att tänka nytt kring hur du kan träna hemma under den här karantänperioden. Mitt första tips är: gör allting som du vanligtvis gör fast gör det hemma. Ifall du vanligtvis lyfter vikter, lyft vikter hemma. Om du vanligtvis springer på löpband, spring på ett löpband hemma. Jag förstår dock om du kanske inte har ett löpband eller ett helt utrustat gym. Det är också okej. Det är inte alla som kan ha det liksom. Men i så fall kan man göra alternativ. Till exempel, istället för att springa på löpband så springer du utomhus. Istället för att lyfta vikter så lyfter du andra saker. Vilket också är mitt andra tips faktiskt. Mitt andra tips är: använd saker du har runt om i huset för att bidra i din träning. Om du inte har några vikter så kan du istället lyfta en tjock bok. Eller en flaska whisky. Eller den enorma tyngden av den börda det är att leva. Det går jättebra också. Och de här vikterna kan användas på olika sätt. Det behöver inte bara vara att man lyfter dem. Man kan lyfta dem lite annorlunda också. Man kan lyfta dem på lite unika sätt. Till exempel så här. Och så här. Och så här. Tips nummer 3 påminner lite om någonting som jag sa i första tipsvideon faktiskt. Och det är att klä dig som att du skulle träna på riktigt. Trots att du bara tränar hemma, som vi alla vet inte är på riktigt. Så i mitt fall betyder det att ta på mig en prärieblus och träningsbyxor. Då så även om jag bara sitter ner så känns det som att jag tränar och är aktiv. Och det känns jättebra. Då känns det verkligen som att jag gör det jag ska. Jag blir så fit. Så blir man inte det. Men det känns som det i alla fall. Och det är det enda som spelar någon roll. Jag preachar alltid att så länge du mår bra så är det viktigaste. Tips nummer 4 är: samla alla speglar du har. Och sen bygger du ett komplicerat spegelrum där du vill träna. Sen så tränar du i mitten av det. Och så känns det som att du har jättemycket sällskap. Så om du är van vid att träna i ett gym så kommer det här nästan vara samma sak. För du är omgiven av människor. Och det är bra att det är många speglar. För då får du se dig själv ur lite olika vinklar. För det första så lurar du hjärnan till att du är bland fler människor. För att de ser lite olika ut. Och för det andra så kommer du bli supermedveten om din kropp. Och det är bra. Jag rekommenderar starkt. Det är det enda jag gjort de senaste dagarna. Och jag mår jättebra. Tips nummer 5. Spring lite på plats. Spring lite på plats. Tips nummer 6 är att tejpa upp en utskriven bild eller kanske en bild du hittat i en tidning eller liknande av naturen eller vart du vanligtvis tränar, så kanske på ett gym. Och sen kan du bara klistra upp det på väggen bredvid där du tränar. Så kan du tänka att du är utomhus eller i gymmet istället för i ditt vardagsrum eller i din källare eller vart du tränar någonstans. Och till sist ett litet bonustips. Träna din kastarm extra mycket. Det kan du göra med att kasta ut saker genom fönstret. Anledningen till varför du borde göra detta är för när missnöjet bland folket blir för stort är det bra att vara förberedd för när revolutionen kommer, så att du har du är redo att kasta stenar och kasta molotov cocktails och du är redo att engagera dig. Så, sista tipset är att träna din kastarm. Också din sparkmuskel. Allt bra att ta. Då så. Det var allt. Tack så mycket för att ni har tittat. Tvätta händerna, vaccinera era barn. Var inte elak mot gamla människor. Var inte elak mot människor från Kina. Stöd din lokala pizzeria. Och dö inte. Hej då! Och alla är svettiga och äckliga.